Ja, men då får ni vara på samma gång. Det är det som är hit nu. Ja, det står riktigt bra. Ja. Ska vi... Rickard Finberg. Jonathan Ek. Eller ska vi som... Säg nu. Jättebra. Vad ska vi göra? Vi ska vara med. Vi är egentligen bara med. Ja. Vi ska se till det här när så scenografin var färdigställd före premiären. Helst. Helst, ja. Och så ska vi ju kanske nog vara försök få till vad som regissören vill att det ska se ut. Och jag vill ju inte alltid lyckas, men... Det ändrar lite. Ja, lite ändrar det. Ja. Det kommer vara roligt att stå på scenen. Men det tar så glömt tid. Ja. Vi har inte riktigt tid. Nej. Men belgisk kan vi. Det händer det. Och vänner dig så du behöver inte fundera på ditt alkohol. Nej. Talkokaffe, ja. Ja, men han får ju inte hem er heller. Nej, jag ska ju skattas på det. Eller Sipilä. Ja, Sipilä. Sorry, nu... Svartin politiken. Ja, Svartin. Åh, nu får ni klipp. Frihet. Det är ju knepet här. Här är inte för vad sig kör den här. Då vi gör precis som vi vill. Under ansvar. Exakt. Varför man ska komma och skåda på den här teatern i sommar? Ja, självklarhet att alla ska till Purmo i sommar. Om inte för någon annan för att jag skådade här någon på vilka fin kulisser vi har smättat upp. Det är ju som bäst. Ja. När vi är många år är som de har bäst vinning går. Är du förhållande till mig? Ja. Nu är ju det pjäsen bra. Ja, han är nog bra. Det ska ni komma och spara. Jag har inte sittat där än. Det verkar lovande. Räcker med intagning. Det tog vi på första. Det tog vi på första.